Andreas är för Grasshoppers, vi är på Wings, en av Wings båtar, och vi ska ha en sån här 4 dagars tur. Vi har precis snorklat och nu sitter vi i badkaret eller den här bubbelpoolen och har lite kaffe, kolla ut. Det är fan, det är nice. Det är fint. Andreas är för Grasshoppers, vi är på en av Wings båtturer, 3 dagars tur, och vi har vaknat idag klockan 7, käkat frukost, åkt ut med en liten båt till den här ön, vilket är White Heaven. Och vi är nu på en utsiktsplats som vi kan se över hela stranden här. Och det ska vara en av världens vackraste platser, och jag kan nog hålla med faktiskt. Det är hyfsat faktiskt. Det är riktigt bra. Grasshoppers, vi är nu på Long Island. Vi har seglat här med Wings 3D båt och vi har seglat för 3 dagar nu och en massa och men vi ska käka här, vi ska kolla på solnedgången och det är en riktigt vacker plats faktiskt. Det är en strand mitt i ingenstans typ. Så att det ska bli gott och vackert förhoppningsvis. And a bit back out. Yeah, that's so cool. We're going to achieve that. Andreas and for Grasshoppers, we are på en Wings båtar. Vi har storklat idag, vi har checkat snacks, vi väntar just nu på middagen. Och vi sitter här, det är totalt fläcksvart förutom på båten. Och vi sitter här och alla är jättehungriga och hoppas på att middagen kommer att vara grym. Jag hoppas.